Johanna Larsson, dags igen för Fed Cup den här gången. Argentina på bortaplan. Vad säger du spontant om matchen? Inspirerande. Det ska bli fantastiskt roligt att åka dit. Jag har aldrig varit där tidigare i Argentina, så bara det kommer vara kul. Det kommer vara tufft också. Vi möter ett lag som har grus som favoritunderlag. Så vi ska vara ödmjuka inför uppgiften. Mm. Hur går man in i en sån match där man på pappret i varje fall då kan se att ni ligger klart bättre rankade, du och Sofia då, mot de argentinska tjejerna? Nej, men det är svårt att säga. Alltså, klart vi är favoriter, det ska man inte sticka under stolen med. Men samtidigt som jag sa, vi möter ett lag som har grus som absoluta favoritunderlag. Och de toppspelarna i deras lag rullar bollen mycket, och alla vet att grus är, det är svårspelat, och det är hemmaplan och det är Fed Cup, allting kan hända. Hur är läget annars med Johanna Larsson? Det är klart att du hade velat göra bättre ifrån dig just i Australian Open, men det var en tuff lottning. Men ser du på hela januari, så var det ändå ett litet genombrott mot tidigare januari månader. Absolut, ja, men jag tycker jag har spelat bra under den perioden, träningarna innan Auckland då. Sen gick jag till kvartsfinal i Auckland och slog en topp 20-spelare. Sen höll inte kanske nivån hela vägen till Australien, men också tuffa lottningar. Men jag tycker jag har spelat bra och det känns bra. Ändrat lite små grejer i spelet så där, och det börjar falla på plats lite smått också. Så att, ja. Och det är en ny tränare som har varit inne och petat i det. Säg någonting om honom och vad han har bidragit med så här långt. Bidragit med? Han har verkligen fått upp mina ögon när det gäller det taktiska spelet. Och som du säger, han har varit inne och petat lite i tekniken och sådär också. Vilket kan man vara svårt när man är 24 som jag då. Men ja, han är otroligt bra på det taktiska och kan väldigt mycket tennis. Så att, det har varit roliga första månader.